allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Idag så blir det en ganska så spännande video. Jag är helt osminkad, det är för att jag ska testa en sak. Jag ska nämligen testa att göra fräknar med brun utan sol. Jag har sett det här lite i USA, lite olika personer som har testat. Och jag är väldigt intresserad av att testa det. För det här kommer innebära då att fräknarna kommer sitta lite längre än vad de gör när du bara sminkar dem. Då sminkar du dig och så tvättar du bort det. Men med brun utan sol så brukar det sitta några dagar, så vi får se om det funkar. Jag tänker egentligen att jag kommer sätta på fräknarna med er, visa hur jag gör. Imorgon så kommer jag och så kommer jag låta det sitta, sen kommer jag tvätta bort det. Så kommer jag visa er liksom hur det går med mina fräknar. Om de fortsätter att sitta kvar när jag har tvättat, eller om det kommer försvinna, vad det kommer bli för färg. Jag kommer att gå igenom allt. Så jag tycker bara att vi kör igång egentligen. Och jag kommer använda mig av Saint Maurice brun utan sol. Den här är i en mousse och det är färgen dark. Jag har ganska lite kvar. Jag var lite kluven, ska jag använda spray eller ska jag använda den här? Men det är flera som har använt den här, så jag tänkte, då gör jag också det. Så ska du ha lite burk och lägga den här i, men jag tänker att jag bara sprayar i locket. Jag sprayar i en liten här. Oj, det var kanske ganska mycket. De videosarna jag kollar på, så har de låtit det här liksom soaked in, så att det har liksom blivit en vätska, så det inte är en mousse. Så jag ska vänta och låta det få rinna till sig lite. Medan den här håller på att bli en vätska, så kan jag visa vad jag kommer att använda och vad jag gjort med mitt ansikte. Jag har bara tvättat mitt ansikte med min vanliga rengöring, sen har jag svept lite ansiktsvatten över ansiktet. Så sen har jag tagit på några mer produkter, eftersom jag vill att de här fräknarna ska sitta precis som när man lägger på brun utan sol i ansiktet. Jag har lite olika alternativ på vad man kan använda för att ta på de här fräknarna. Först så har jag en hårnål som jag tänker börja med att testa använda. Som man bara doppar i och sätter på. Ja. Så har jag en pensel eller borste eller vad man säger, ifrån Kix, som är en sån här som jag brukar fräkna med. Alltså det är typ en eyeliner brush. Men jag vet inte om jag vill använda den i brun utan solen, för att jag vill inte förstöra den. Men kanske använder den. Sen har jag även en till borste som jag har klippt till själv. Det här är egentligen en nagelborste som man använder när man gör så här krullnaglar, men jag har klippt till den, så att den kanske jag också använder. Sen så har jag även när jag gör vanliga fräknar använt en sån här ögonbrynsborste. Så kan man doppa och ta på. Så här. Ja, det verkar ta sin lilla tid det här, så det är väl bara att vänta och se. Hej hörni, jag är tillbaka och jag har sköljt ur det där. Alltså jag satt och väntade på den där moussen hur länge som helst. Och jag orkar inte vänta på att den ska bli liksom en vätska. Och det går typ inte att jobba med den om det är en mousse, eftersom att jag ska doppa. Ja. Så att jag kommer ta min spray istället ifrån Saint Maurice. Så det är sån här tanning mousse. Så jag kommer att spraya i den här. Den här blir verkligen som en vätska, ser ni. Och det jag kommer göra helt enkelt är att bara doppa den här hårnålen i den här vätskan. Och sen börjar jag göra mina fräknar. De kommer se väldigt mörka ut, såg ni, där gjorde jag. Jag brukar alltid göra en här faktiskt. Okej, det är lite rinnande så man får nog skaka av lite. Jag ska med den här penseln istället. Titta att det typ rann ut lite. Sen kan det ju vara att den här är lite mer rinnande. Jag skulle säga att de kommer se väldigt mörka ut nu i början. För att det är ju brun utan sol. Sen kommer man skölja av det här, så kommer det bli mycket ljusare. Så don't worry. Alltså ibland blir det så jäkla mycket. Jag märker att jag inte pratar någonting, men jag brukar försöka göra dem ganska osymmetriska. Jag brukar ju väldigt mycket på näsan, men sen brukar jag göra dem som liksom att det kommer flera på en plats. Ser ni vad jag har gjort här i nästippen? Så att det inte är flera överallt, utan att de kanske, ja men de är lite osymmetriska. Sen fortsätter jag bara att ta där jag tycker är fint. Många brukar ju ta ner här vid munnen, ta upp hakan, pannan. Jag brukar också ta på pannan. Jag brukar faktiskt ta, jag har några ställen som jag brukar ta. Jag vill inte ha jättemycket fräknar, så jag brukar inte ta jättemycket, men sen om de
du har någon finne som jag hade här till exempel, kan du fylla i den så ser det ut som en fräken. Du kan alltid fylla i dina egna fräknar eller leverfläckar som du har. Jag har själv fräknar på näsa och kinder som jag får när jag blir solbränd. Men de är inte, alltså de är synliga och så. Men jag vill ofta ha lite smink på mig och då så syns de inte lika mycket. Och sen vill jag ha väldigt mycket fräknar helst. Alltså om jag fick välja naturligt skulle jag ha jättemycket fräknar, för jag tycker det är så fint. Det ser inte lika brutalt ut i kameran som det är i verkligheten. Alltså, det är kinda dark. Vi får se. Du behöver jättelite, jag tog typ så här 2 sprut i den här. Och det är hur mycket kvar som helst. Alltså man behöver så himla lite. Så tänk på det. Alltså, mini, mini, mini. Man behöver inte mycket. Nu ska vi se vad vi mer ska ta. Som ni ser så har jag gjort vissa fräknar lite större och vissa lite mindre. Just för att det ska se osymmetriskt ut och se så naturligt ut som möjligt. Alltså nu ser det ju inte bra ut. Men jag hoppas att det kommer göra det sen jag följer av det. Alltså jag vet inte om jag skulle rekommendera att göra med den här sprayen, men det rinner typ lite. Jag vet inte om ni kan se det, men på vissa så blir de väldigt typ långa. Du hörde det här. Det typ rinner för att det är en vätska. Nu känner jag mig nöjd. Som sagt så ser det lite brutalt ut nu, men det kommer bli bättre. Jag kommer nu att ha på mig det här under kvällen, jag kommer sova med det här. Sen imorgon morgonbitti så kommer jag tvätta bort det. Så vi ses imorgon. God morgon, nu har jag vaknat och så här ser fräknarna ut nu. De är fortfarande på, jag trodde att när jag skulle vakna skulle jag ha bort dem för att jag försökte typ så här inte legat så mycket på dem. För att de inte ska smetas ut. För att de inte ska smetas ut. Men som ni ser så ser de bra ut. Så nu tänkte jag bara ta och skölja av ansiktet. Jag kommer bara ta kallt eller typ ljummet vatten och bara svepa över lite med händerna. När jag torkar ansiktet så gör jag så här. Jag drar inte. Så, nu har jag tvättat av dem. Och så här ser det ut. Väldigt mycket kvar. Alltså jag tyckte det var jättefint. Vi ska kolla här i spegeln. På vissa ställen så ser det lite onaturligt ut. Typ här vid näsan. Men jag tror att jag kan få det att funka. Sätter man på lite smink så kan man ju. Om det skulle vara några som är lite konstiga. Då kan man bara ha på lite foundation eller concealer där. Jag är jättenöjd. Det här kommer spara jättemycket tid för mig. Jag hoppas att det funkar. Att det håller lite. Förlåt om jag kollar mycket i viewfinder. Men jag försöker se hur de ser ut. I kameran. Den där, det finner jag fyllt i. Den var lite väl mörk där kanske. Men annars, wow. Me likey. Jag kommer att, det känns ingenting på huden, det är också skönt. Jag kommer att uppdatera er ikväll när jag har liksom tvättat ansiktet så. Se om ni har försvunnit eller hur det ser ut då. Så här ser det ut just nu i alla fall. Efter att jag har tvättat av brunnet av solen. Så vi ses ikväll. Hallå. Nu är det dagen efter igår. Alltså dagen efter på morgonen. Jag filmade några klipp igår. Hur mina fräknar såg ut. Jag kan klippa in dem här. Och nu har jag även sovit. Och så här ser det ut. Mycket av fräknarna har försvunnit. Men jag tycker att det ser faktiskt väldigt fint ut nu. Alltså det ser extremt naturligt ut. Det ser verkligen ut som att det är mina fräknar. Ni kan också ha i åtanke att jag har lite egna fräknar också. Så att allt är inte det. Men jag tycker att det ser väldigt fint ut. Kameran plockar inte upp precis lika bra så som det ser ut i verkligheten. Tycker inte jag. Men ja, jag tycker att det är riktigt fint. Så jag ger det här sättet en tumme. Så jag tycker att det här var en superbra grej. Jag tror dock att det här kommer försvinna kanske imorgon. Så att allt kommer vara borta och då är det bara att börja om igen. Men jag tycker att det är en svinbra sak att göra på sommaren när man inte orkar smink. Och vill ändå typ se lite fräsch ut. Typ.
Så jag skulle verkligen rekommendera det här och jag tror att jag kommer fortsätta att testa det här. Då kommer jag nog använda den här moussen så att det blir lite tjockare. Det kanske sitter bättre, jag vet inte. Men det här var allt för dagens video. Om du tyckte om den får du jättegärna ge den en tumme upp. Och ni som inte prenumererar på min kanal får jättegärna göra det. Och om ni testar det här, eller om ni vill testa det, alltså superkul. Ni får jättegärna skriva en kommentar då och säga hur det gick för er. För att jag skulle väldigt gärna vilja veta. Jag har inte sett så många som har testat det här. Så att det skulle vara kul att se om det funkar för er. Men ni får det jättebra så länge så ses vi i nästa video. Hej då!